Välkommen tillbaka. Det är jag som heter Nick Agriam. Jo då, det är tillämpningar ändå om andragradsfunktioner. Det här kapitlet handlar om algebra och icke-linjära modeller. Så en av de modellerna som vi ska göra är andragradsfunktioner. Det finns massor ni kan använda tillämpningar av andragradsfunktioner i till exempel i fysik och mest i fysik, och sen finns lite i ekonomi också, men om du läser matte 2 sidan betyder att det är mest i fysik du kan använda den. Ska vi titta? Jag är inte så kreativ, så jag ska gå igenom den som finns i er bok så att det blir lite statisk, inte statisk, det är lite dynamisk då, tänkte jag. Grafen visar en kulas bana vid en kulstet då. Den här ekvationen som ni ser där, 2,3 plus x minus 0,10x upphöjt till 2. Bestäm kulstetens längd, s meter. Bestäm kulans högsta höjd. Så högsta höjd där då. Från vilken höjd börjar det? Stöten då, när x är 0 till exempel. C är det enklaste att egentligen svara. Så svarar jag här A, B och C. Som sagt, det enklaste att svara är C. Från vilken höjd, den där höjden som de pratar om. Det betyder när x är 0, så det är bara 2,3. Så 2,3 meter. Pratar vi om där. Bestäm kulans höjd. H. Och då. Kan vi väl kanske titta på. Först. A då. Kan vi väl lösa A istället först. Så att, och sen vi kan titta på. B sen. Om vi kan göra att y är lika med 0, så får vi egentligen 0,10x upphöjt till 2. Så, och sen multiplicerar vi allt den här med negativ 1, tänkte jag att göra, så att vi vill bli av med negativ i x upphöjt till 2. Så har vi negativ x. Minus 2,3 är lika med 0. Det bästa att ni kan göra är att ni kan använda ABC-formen. Men om ni väl inte det, så kan väl dividera med 0,10 då. Så har vi x upphöjt till 2. Minus gånger 10 gånger 10, så är 10x. Och så har vi minus 23. Är lika med 0. Då har vi P och Q nu då. Så har vi X är lika med negativ 10. Dividerar med 2 plus minus roten ur. Negativ 10 dividerar med 2 i kvadrat. Minus negativ 23. Så har vi X är lika med 5 plus minus roten ur 25 plus 23. Så x är lika med 5 plus minus roten ur 48. Och det är ungefär 5 plus minus. Vad fick jag i min miniräknare? Ungefär 6,9 meter då. Så har vi x är lika med. Vi tar bara positiv 11,9. Så i A har vi 11,9 meter.
Så den frågan ja är vi svarade den här från 0 till 11,9. B däremot är att vi har det höjden och vi har x är lika med som symmetrilinje. Vi har 5 som är symmetrilinje. Den är vår symmetrilinje. Och när man vet symmetrilinjen så man kan hitta höjden redan. 2,3. Adderar med 5. Subtraherar med 0,10. Multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Det var inte så bra. Jag gör så här. Y är lika med 2,3. Adderar med 5. Subtraherar med 0,10. Multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Så y är lika med 2,3 adderar med 5, subtraherar med 0,10 multiplicerar med 25. 4,8 meter. Så har vi den högsta punkten är 4,8 meter. Så den här är 4,8 meter. Eller 4,8 meter. Och så från vilken höjd börjar stöten har vi gjort redan. Så lycka till. Jag ska gå igenom alla uppgifterna, även de enkla. Så om du har problem med dem så kan du kolla. Jag hoppas att det kommer att gå bra med modellerna då. Naturligtvis, ni kan hela tiden göra en graf för den här. Den annan, det gör det jag bara är algebraisk. Men du kan göra hela tiden graf. Och sen använd grafens funktioner för att leta efter A, B och C.